Hej, vad roligt att du har hittat min bilkanal på nätet. Säger jag Volvo 960, ja då höjer vi alla på ögonbrynet och ler kanske därför att det är en modell som vi, många av oss, har minnen av. 960, den blev populär och det intressanta är så här då med facit i hand, hur populär blev den? Ja, den blev jättepopulär inte bara i Sverige men också internationellt, inte minst som kombi. I USA sålde den som smör i Småland, just kombimodellen, och den fanns ju kvar från 90 ända fram till 98. Men den hade konkurrens. 960 fick tuff konkurrens och den tuffaste konkurrensen fick man av en annan Volvo-modell som kom 1991. Ni förstår vilken jag menar. 850 som ju var byggd på helt ny teknik och gjorde att 960 kändes lite gammal. Speciellt med bakhjulsdrift. Det hade ju inte 850. Den var ju framhjulsdriven. Nu tar vi och kika på när den här modellen presenterades i Paris. God kväll och välkomna till Trafikmagasinet. Ja, idag har vi bytt studio mot Champs-Élysées, paradgatan här mitt i hjärtat av Paris. Anledningen är att det ska handla om, ja, inte klädmode som Paris är centrum för, utan bilmode. Det är så att Paris är också i högsta grad centrum för bilmode och bildesign. Och just nu pågår här den internationella bilsalongen med nyheter och trender inför 90-talet. Och det ska vi rapportera om. En del bedömare anser den just nu pågående bilsalongen här som den absolut största bilhändelsen under det här året. Ja, visst finns det mycket bilgodis här på Paris-salongen. Inget snack om den saken. Det finns superbilar och mycket, mycket hög bilteknik och det ska vi titta på. Men det finns en grej som jag tycker är kanske lite extra intressant. Och rent av är det så att glasnost från öst kan ge oss billigare bilar i framtiden. Det här är ett exempel på det. Den nya ryska Tavria. Det är en framhjulsdriven bil med en 1100-motor på 53 hästar. Men det bästa av alltihopa är att priset ligger på ungefär 35 000 kronor. Ja, om Tavria blir Sverige aktuell återstår att se. Och det gäller också hundkojan som hade nypremiär med brittisk pompa och ståt, modellen som blivit kultbil. Amerikanska Chrysler tror också på småbilar i framtiden. Voyager 3 är visserligen en rymlig limousin med plats för 8, men kan också förvandlas till en citybil för 2. Och då är den bara 2,5 meter lång. Framhjulen drivs av en gasmotor på 1,6 liter. Limousinmodulen har en metanolmotor som synkronkörs med gasmotorn och då får man drivning på alla hjulen. När delarna kopplas ihop så försvinner mellanväggen och ett av hjulparen. Chrysler betonar att den här tvåmodulsbilen ska ses som ett koncept på hur man kan välja utrymme efter behov. Och med gas eller metanoldrift så blir man oberoende av bensin. En annan jänkare, Chevrolet Caprice, kan väl knappast påstås vara futuristisk. Den är i högsta grad konventionell med en törstig V8 och bakhjulsdrift i en svulstig kaross. Det lyxigaste från Detroit, ja, det kom från Cadillac som visade upp en variant som snarast var ett rullande lyxkontor. Naturligtvis med dator men också med telefax, tv och en massa annan modern elektronik. Ett sätt att kombinera flärd och nytta tror man i Detroit. En tysk världspremiär bjöd utställningen på i form av Mercedes 500. 12 bilar om dagen ska byggas och någon storsäljare lär det knappast bli med en prislapp runt 600 000. Grundkarossen är hämtad från mellanklassen. Under huven sitter en 5 liters V8 på 326 hästar med en elektronisk spärr som slår av vid farter över 250. Ja, gult var modefärgen hos italienska Ferrari. Ferrari som väl annat är mer känd för sin röda färg, men nu finns till och med Testarossa i moderiktigt gult. Ja, det fanns mycket på avdelningen lyx och flärd och här hör väl också Rolls-Royce hemma. Inga nya spännande former kanske. Det brittiska prestigemärket nöjde sig med att visa upp en cabriolet.
När Pininfarina designar blir formerna desto järvare. Ja, det här ska föreställa en Ferrari, men frågan är väl om inte den tappat lite av det där karaktäristiska Ferrari-dragen. Med 330 km i timmen är Lamborghini Diablos snabbaste standardbilen. Prislapp över 2 miljoner kronor. Maserati visade upp ett helt knippe röda muskelbilar, bland annat Jamal med en 3,2 liters V8. Men mer vardagsnära nyheter presenterade Volkswagen. Det är med en Polo som fått välbehövlig ansiktslyftning. Släktskapet med storebror Golf har framhävts. Polo finns i en rad utföranden, bland annat med G-lader. Men den tas inte in till Sverige. Det gör däremot 55 hästar som ska kosta 79,9. Rovermärket pryder huven på modell 200. Fast egentligen är inte det här någon brittisk bil. I grunden är det en Honda Concerto som Rover försett med en egen engelsk motor. Påkostat värre var det i Opel-montern, och ska man lansera en sportbil i samma klass som Toyota Celica och Volkswagen Corrado, då gäller det att dra till sig uppmärksamheten. Det är ganska gott om sportiga bilar på svenska marknaden, men det här konceptet är sällsynt. En sportcoupé med plats för fyra. Den här bilen heter Opel Calibra och kan väl enklast beskrivas som en coupémodell utav Opel Vectra. Det mesta under skalet kommer nämligen från Vectra, även om Calibran fått en egen sportig kaross. Calibra 16V är toppmodellen och den kommer i Sverige att hamna runt ungefär 185 000. För de pengarna så får man en ganska lyxig inredning med sportstolar, ställbar ratt, färddator och elsoltak. Och så här ser det ut i baksätet som faktiskt rymmer två vuxna riktigt bra. Däremot är det sämre ställt för bagaget. Volymen för bagaget är inte särskilt imponerande och lasttröskeln är på tok för hög. Strålkastaren är utav DE-typ med bättre ljusintensitet. Opels GSI-maskin på 2 liter med 4 ventiler per cylinder finns under huven. Effekt 150 hästkrafter. En enklare modell med 116 hästar kommer också att finnas. Ja, visst är väl Calibran en snygg bil. Körsäker är den också tack vare framhjulsdriften. Ett intressant alternativ som familjesportbil. På bilsalongen visade japanen att man på allvar tagit steget upp i lyxklassen. Mitsubishis finessladdade prestigemodell har en 3 liters V6 med en mikroprocessor som gör att automatlådans växlingar blir extra mjuka och ökar kickdown-effekten. Pris från 230 000 och uppåt. Ännu dyrare är Toyotas lyxbil Lexus. Fast Toyota hoppas sälja fler bilar genom att ta bort Toyota-namnet som förknippat med vardagsbilar skulle kunna minska kundintresset. Previa är kanske en ännu mer spännande Toyota-nyhet just nu. En minibuss med centralt placerad motor ger vägegenskaper nästan i sportbilsklass. Som imagefylld japan på salongen passade Honda på att framhålla sina Formel 1-framgångar. Men sportbilen NSX skäms inte heller för sig. Kaross i aluminium och med mycket avancerad bilteknik. Men den som letade efter miljövänliga, enkla bilar blev besviken. Det fanns exempel på att diesel- och tvåtaktsmotorer är på gång, liksom en del remdrivna transmissioner och en automatlåda med lägre förbrukning än motsvarande manuell. Men det var också allt. Med eget jazzkapell presenterade Nissan sin nya mellanklassbil Primera. Och även om det står Nissan på den och den i grunden är en japansk bil, så kommer den faktiskt från England där den tillverkas och exporteras till bland annat, hör och häpna, Japan. Den nya bilen ska väl närmast ses som en ersättare till gamla Nissan Bluebird, det vill säga ungefär mellanklassbil. Namnet
Jo, det är Primera. Och det lär betyda den främste. Och nog kan man väl säga att Primera ligger ganska långt framme. Inredningen känns lite smått lyxig, plyschklädsel. Baksätet är tämligen rymligt. Och en kul detalj är att de bakre nackskydden är infällda i ryggdynan. Enklaste LX-versionen har en 90 hästars 1600 motor, men de dyrare modellerna har en 2 liters 115 hästars maskin. Här är förresten en kul detalj. Bakluckan öppnas högt framåt så man slipper slå huvudet i den. Ja, Nissan-folket hävdar att Primera är en riktig mellanklassbil, men det håller vi inte med om. Opel Kadett Sedan, som ju är en stor småbil, inte en mellanklassbil, har praktiskt taget samma mått som Primera. Det skiljer bara några enstaka centimeter till Primerans fördel. Billigaste LX-modellen kostar 109,9 medan 2-litersmodellen hamnar på 118 000. För Volvo var Parissalongen något av ett genrep inför nästa höst då 240-seriens ersättare väntas komma. Men nu handlar det om 900-serien och den intresserar motorjournalister, men också de, ska vi kalla dem, spioner som de flesta biltillverkare håller sig med. Deras arbetsredskap är videokamera och måttband. Good car, Volvo? Yes. Very nice car. Det här är ett känt sätt att arbeta, att helt öppet dokumentera konkurrenternas nyheter i detalj. Sen åker man hem och kopierar de bästa idéerna. För Volvo är det avgörande att lyckas internationellt med 900-serien. Vi frågade några motorjournalister vad de anser om framtidsutsikterna. Das Volvo Fahrwerk ist ganz einfach nicht so gut wie die anderen Fahrwerke in dieser Klasse. Heckantrieb Traktionsprobleme und die Karosserie ist schlichtweg nicht aerodynamisch genug und die Änderungen haben zwar viel Geld gekostet, machen aber aus einem unterdurchschnittlichen Auto kein gutes. And the 960 is very—it's sort of different for them. It's like a luxury car. So I'm really not sure where it will fit in terms of traditional Volvo owners. But I think they might appeal to new buyers who like the idea of a safe, reliable, economical luxury car. Ja, både den tyska och den amerikanska marknaden är livsviktig för Volvo, som etablerar sig som en pålitlig överklassbil med säkerhet som signum. 960 var en av bilmässans höjdare. Den har tagits fram på rekordtid. Det är för att möta den tuffa konkurrensen i prestigeklassen. Så sent som 1988 började Volvo skissa på den här modellen. Och det gör den till något av ett rekordbygge. Att ta fram en ny modell brukar annars ta minst 6-7 år. Men vi känner förstås igen en hel del från den tidigare 700-serien. Fronten är sig lik. Och faktum är att själva karossen inte heller är särskilt mycket ändrad. Om man då bortser ifrån bakpartiet som har blivit högre och rundare. Interiören är också sig lik från 760. Den här instrumentbrädan kommer förresten att sitta också på de enklare modellerna som får namnet 940. På lyxbilen 960 hittar vi dock en nyhet. Det är de här tre knapparna vid sidan av automatlådan. Det står V, S och E på dem. V för vinterkörning, S för sportig körning och E för ekonomi. Föraren kan alltså själv välja hur han vill att automatlådan ska jobba. Skinnklädsel och massor av lyxdetaljer, det är standard i 960 och nog måste man säga att interiören är bekväm. En nyhet bak är att mittplatsen har trepunktsbälte som standard. Och i baksätet hittar vi för övrigt en mycket fiffig detalj. Dold under armstödet finns en utvikbar barnstol, det är förstås ett extra tillbehör, men den har också en uppfällbar nackskydd. Den här barnstolen kan dessutom användas då i kombination med det trepunktsbältet som är standard alltså. Men den stora nyheten på 960 sitter under huven och där hittar vi Volvos egna nya raka sexcylindriga motor. Den har 4 ventiler per cylinder och 2 överliggande kamaxlar. Genom att sätta cylindrarna ovanligt tätt har motorn kunnat göras kortare än motsvarande sexer från konkurrenterna. Den nya motorn tar därmed inte så stor plats. Cylindervolymen på den nya sexan är knappt 3 liter och effekten 204 hästkrafter. Men mest intressant är väl kanske det höga vridmomentet. Det här är förresten en finess. Huven kan öppnas lodrätt så man kommer åt lite bättre i motorrummet. Den nya kraftfulla sexan gör att 960 kan konkurrera med storheter som Mercedes och BMW. Och bakaxeln, en så kallad multilänkarmsaxel, ser till att väggreppet blir så bra det går för en bakhjulsdriven bil. Den omgjorda bakdelen av karossen har gett ett bättre bagageutrymme än tidigare, men framförallt har golvet blivit slätare och lasttröskeln lägre än på 700-serien.
Men det här tycker vi är lite snålt. På lyxbilen 960 så har Volvo inte råd med att leverera mer än ett nödhjul. Det är svagt. Ja, 960 är lyxbilen i programmet. Pris på den fullt utrustad är cirka 280 000 kronor. Men 900-serien finns också med den vanliga fyrcylindriga motorn som numera är på 130 hästar. Och grundprisen på den 940 är 161,5. Det är ingen överdrift att påstå att Volvos 9-serie väckte stor beundran och hade internationell framgång här vid bilsalongen. Men det här aktualiserar också 7-serien på ett helt annat sätt, nämligen som begagnad. Och i vår nya serie med konsumentgranskningar av begagnade bilar i Trafikmagasinet så börjar vi just med Volvo 740 som 5 år gammal bil. Och exemplaret vi tittar på, ja, det är faktiskt exakt samma bil som den gången för 5 år sedan. Volvo 740 är en bekväm långfärdsbil, det är inget snack om den saken. Vare sig man åker på bra eller på dålig väg är chassit väl avvägt och man märker inte mycket av varken vägljud eller vibrationer. Och trots bilens ganska stora längd, 4,78, så är 740 smidig att köra. Men Volvo, de är konservativa och håller envis kvar vid bakhjulsdrift. Och för all del, så länge väglaget är bra går det väl an. Och försöker vi simulera vinterväg på vår hala grussträcka i skogen, ja, då märks det också att bakvagnen gärna vill släppa och sladda. Det ser ganska dramatiskt ut, men faktum är att Volvon är konsekvent i sitt uppträdande och därmed ganska lätt att hämta hem även om bakvagnen sladdar. Fram sitter man alldeles utmärkt i Volvo 740, men en dum detalj, det är höjdjusteringen av förarstolen, och den har gömts under stolens framkant. Svår att nå och krånglig. Men har man väl ställt in den, ja, då sitter man bra, även om man är långbent. Instrumenteringen är enkel men mycket funktionell, med lättavlästa instrument och logiskt placerade reglage. Det är också gott om stoppade paneler, vilket gör den inre säkerheten ovanligt hög. I baksätet, ja, där är det riktigt hyfsat med svängrum. Benplatsen för baksätespassagerarna är det sannligen inget fel på och inte heller den inre höjden. Det kan man tacka den kantiga karossformen för. 3 kan åka bak, men 2, då sitter man bekvämt. Lasttröskeln är hela 82 cm, bland de högsta på marknaden, och det är inte bra. Höga lyfter frestar ju på ryggen. Men utrymmet är stort och även om det är ovanligt knöligt på golvet så sväljer det faktiskt 5 stora resväskor och 4 små. Det är nästan rekord. Den maximala lastkapaciteten är 470 kilo och största släpvagnsvikten som bilen får dra 1600 kilo. Ja, så här ser den ut. Samma bil som vi testade för 5 år sedan när den var fabriksny. Idag begagnad med 7,5 tusen mil på mätaren. Den har varit med om mycket, men den har klarat sig ganska bra genom åren. Och vi måste nog faktiskt erkänna, även om det kanske låter lite skrytsamt, att den gången när vi förutsåg felen så fick vi faktiskt rätt. Vi sa att det skulle bli en populär bil. Det blev det. Den har varit marknadsledare i flera år i Sverige. Vi sa också att den robusta, kanske lite klumpiga konstruktionen skulle ge ganska lite reparationer. Så blev det också. Och vi sa nog att de rostproblem som fanns på 240 skulle i stort sett vara borta på 740, och så blev det också. Men vi hade en väldigt stor invändning då för 5 år sedan när vi testade Volvo 740, och det var det höga priset. 98,3, det tyckte vi var alldeles åt pepparn för högt. Men ändå vågade vi säga att det skulle bli en billig bil att äga. Och det blev det också. 75 800 kronor, ja, det är priset för den här bilen enligt motorbranschens prislista. Kanske kan man pruta cirka 6 000 kronor om man köper utan byte. Reservdelspriserna då? Ja, motormännens undersökningar och priser på ett antal vanliga reservdelar visar det här. Bland cirka 40 undersökta bilar är Ford Fiesta billigast. På 13:e plats hamnar Volvo 740 och dyrast av alla är Toyota Camry. Volvo 740 fick också en ny motor jämfört med tidigare Volvo-modeller. Den kallas för B23 och det är en så kallad lågfriktionsmotor. Och det var nog många som var lite skeptiska mot den maskinen. Skulle den vara lika långlivad och lika driftsäker som tidigare Volvo-motorer? Svaret är ja, det är den.
Den är minst lika långlivad som både B20 och B21. Dessutom har det visat sig att både service och reparationsbehov har varit lite. Det är dessutom väldigt lätt att komma åt. Det är gott om plats för service bredvid motorn. En vanlig sjuka på Volvo 740 är skivbromsarna fram. De blir väldigt lätt skeva och det betyder byte. Det är en ganska dyrbar reparation. Det är också rätt ofta fel på bakbromsarna. Och det hänger ihop med att det är så stor bromseffekt fram så bakbromsarna så att säga nästan aldrig är i tjänst. De bäckar ihop. I och för sig är det ganska lätt att åtgärda, men det är någonting man bör se upp med när man ska in på bilprovning för kontrollbesiktning. En annan sjuka det är att fronten är så platt så både strålkastarglas och blinkersglas brukar få stryk av stenskott. Och det ser vi förresten just på det här exemplaret. Här är blinkersglaset spräckt. Och ska man byta det, ja då får man köpa hela insatsen och den kostar 530 kronor. Så skulle vi vilja utföra en varning för Volvos växellådor och det handlar om de gamla femväxlade lådorna. De var inte särskilt bra och många har fått bytas genom åren. Det är bättre att idag om du köper begagnad bil välja en fyrväxlad med överväxel än den gamla manuella femväxlade lådan. Här på soptippen så tycker vi nog att Volvo 740 86 års modell bäst hör hemma. Men då ser vi det hela förstås enbart ur miljösynpunkt. Och det som är tråkigt med 740 är att den kräver 98 oktan i bensin. Och det betyder i dagsläget blybensin. Ännu så länge så är det ju inte så vanligt att det finns blyfri 98 oktan i bensin. Men det går att bygga om den här bilen också. Det finns en särskild konverteringssats från Volvo som innehåller katalysator och alla de delar som krävs för att den ska kunna köras på 95-oktanig blyfri bensin. Men den satsen, den kostar hela 6 000 kronor extra. Säkerhetstänkandet har alltid varit högt hos Volvo. Karossen som är mycket stabilt byggd är gjord som en skyddande bur runt om åkande. Ja visst är säkerheten bra. Balkar i dörrarna, handtagen infällda i dörrpanelen och hela interiören rymlig. Det är långt till inre islagsytor, dessutom finns det gott om heltäckande stötupptagande paneler inuti bilen. Det är också gott om plats runt ratten. Men det finns ju de som förstås tycker att man sitter liksom ner i ett fack med benen och det kanske inte är så bra känslomässigt. Men totalt sett måste man ändå säga att säkerheten är mycket hög i Volvo 740, betydligt bättre än i de flesta andra bilar. Baksätet är också bra, nackskydd finns som tillbehör och innertaket är heltäckande. Försäkringsbolaget Folksam studerar kontinuerligt bilarnas säkerhet och efter de undersökningarna slås fast att riskerna för att skadas i en 740 är 30% lägre än för genomsnittsbilen. Och det är ett bra betyg. Det här är vad som vanligen har gått åt för en 740 som har gått ungefär 8000 mil. Det handlar om avgassystem, bromsskivor och bromsklossar fram. Drygt 2000 kronor kostar de delarna. Under de närmaste åren så kan man också räkna med kopplingsbyte, bromsjobb bak, strålkastarglas och blinkers. De två senare är ju väldigt utsatta för stenskott. Och de nya delarna under närmaste åren kostar alltså nästan 3000. Summerar vi Volvo 740 så är det bara att konstatera att det är ett väldigt bra ekonomiskt köp. Idag har den ett lågt begagnat bilpris, den är ganska billig att köra och äga och den är framförallt billig att serva och reparera. När det gäller det här med miljösynpunkten, ja så är det väl lite synd att det är 98 oktan i bensin. Men på säkerhetssidan så är det ju toppen, för där är ju faktiskt Volvo en av de säkrare bilarna man kan åka i idag. Och tittar vi på vanliga fel så är de inte faktiskt så där särskilt vanliga. Och i den mån de förekommer så är de inte särskilt allvarliga utan ganska lätta att rätta till. Om vi skulle se om framtiden då, ja då vill jag nog påstå att det kan vara rätt tryggt att köpa en Volvo, så omdömet kan bara bli ett tummen upp. Också Saab fanns på plats i Paris, än så länge med modeller utan påverkan från samarbetspartnern GM. Nyheten var 2,3 liters turbon som ska mäta sig med övriga prestigeklassens sexor. Well, you know, Saddam Hussein has probably made that a very desirable thing, the invasion of Iraq. We don't know what the consequences of that might be. And perhaps growing environmental concerns with things like greenhouse effect. Carbon dioxide is a major component of greenhouse gas emissions. The only way you can reduce carbon dioxide emissions is to reduce the amount of fuel you use. Therefore, you need smaller engines. A small engine with big power may be the answer.
Renault 5 känner vi väl till hemma i Sverige som en populär småbil. Det här är R5-ans efterträdare, Clio heter den. Vi har provat den och det här är en bil som är mycket intressant. Den står redan nu som kandidat till hederstiteln Årets bil i Europa. Clio är en småbil, stor ungefär som en Ford Fiesta, men den har innerutrymmen som kan matchas i golfklassen. Clio är en mycket modern bil. Den har fått en helt dataritad kaross och det har resulterat i att formerna har blivit små, kompakta, men innerutrymmena mycket goda. Som ett steg mot förbättrad kvalitet så har Renault infört nära nog helautomatisk tillverkning. Nästan 50% av karossen är tillverkad av förbehandlad plåt, typ galvanisering, så där lär rostrollen få det besvärligt framöver. Clio kommer till Sverige med en rad olika modeller, en 1400, en 1700 och en GTI-modell. Men Clio kommer också som en lyxmodell och då heter den Baccara. Det här är förresten en liten rolig trafiksäkerhetsdetalj som är praktisk. Volymen till radion manövreras utan att man behöver släppa ratten. Och själva radion, den är dold bakom en täcklucka i panelen. Lilla Clio är en mycket körsäker bil och den har också för en småbil något så ovanligt som fin komfort. Bagageutrymmet är väl kanske inte det största vi har sett, men det får väl accepteras för en småbil. Det ska verkligen bli spännande att se vad Clio kan göra mot konkurrenterna från Europa och framförallt ifrån Japan. Ja, påkostat och storslaget, så skulle jag vilja summera den här bilsalongen. Det är ju i varje fall inte intryck av att vara någon krisbransch. Nej, det kan man nog säga när man ser all lyx och flärd som är här. Men det är väl så att om man talar om kristider för bilindustrin så är det också väldigt viktigt att satsa. Och det gör man då på en sån här utställning där montrarna faktiskt kostar miljontals kronor. Är det här extra viktigt för de små, för Volvo och Saab till exempel? Ja, det är det. Det är mycket viktigt internationellt för dem att visa upp sig och tala om att vi finns till också. Vi är ett alternativ till de mer etablerade märkena, så det är mycket viktigt. Men vad har då en sån här bilsalong för betydelse, tror du? Ja, om man ska säga så här att folk då tittar på salongen och så springer de direkt ut och köper en ny bil, så tror jag inte det. Det är snarare en manifestation för hela bilbranschen. Och tala om att bilen finns fortfarande, den är i allra högsta grad levande. Trots alla restriktioner med miljökrav och med olika skattepålagor så kan man på det här viset tala om att bilen är med och det är viktigt för hela industrin. Så det här är alltså inte bara lyx och flärd utan bakom den kulissen finns blodigt allvar? Exakt. Det allvarliga är att kan man inte visa upp sig, ja då riskerar arbetslösheten spöke bakom kulisserna och det är ju inte bra. Och med det så lämnar Trafikmagasinet Paris för den här gången. Om 2 veckor är vi tillbaka och då ska vi konsumentgranska Renault 5 som begagnad. Och dessutom så hoppas vi kunna bjuda på ett reportage härifrån Paris som berättar om 16-åringar som får ta körkort. Och det är enligt ett system som kan bli aktuellt också i Sverige. Tack då.